Tack så jag ska börja med den där titeln, Satis Polito eller vad ska man säga? Jag säger inte det men jag har hört andra säga det. Jag vet det, jag kan faktiskt inte latin på, det, på den nivån. Men har du en titel som du inte riktigt vet hur man, hur man uttalar? Ja. Eh, ja faktiskt Och vad betyder du då? Eh, Ordagrant, väl polerad nog skulle jag säga. Eller tillräckligt polerad skulle jag säga. Är det så du känner det? Ja, I såna här sammanhang, till exempel eller när man är och besöker kungen eller i debatt med statsministern, och så, där, så har jag kanske ibland lite svårt att se mig själv i, i de situationerna utifrån min bakgrund. och så där.